Hej allihopa, här står jag bredvid floden Taupo. Vi är fortfarande på Nordön av Nya Zeelands små öar. Jag ska precis dricka lite vatten. Vattnet kommer från precis där ni tror att det kommer ifrån. Där nerifrån. Alltså vatten renat från floden genom vårat filtreringssystem. Provar vi. Smakar faktiskt jävligt bra, om jag får säga det själv. Ganska kallt också, för vi har precis plockat upp vatten. Och fan, säger man. Ja. Här är vi i alla fall, campet bakom oss. Camp. Camp today. Ja. Det är gratis. Det är gömt från alla andra. Så dumt att klaga. Ha det så bra allihopa. Hej då!